Mina vänner, ni ska även göra en rockballad. Ballad? Ja, power rock. Det vet jag alla vad det betyder. Det betyder ju eld. Det är pudelhår som rör sig. Det är uppknäppta skjortor. Och det är kvinnor som åmar sig på palmträd och så vidare och så vidare. Mäktigt, pampigt. Det kan ibland vara löjeväckande. Men oftast inte. Ja, om jag nu får vara så fräck så har jag faktiskt gjort en jävligt bra rockballad själv. Som går så här då. I try to sleep. Hör du mig mjukt och fint? Jag skulle vilja säga att det absolut viktigaste i en powerballad, det är att man kan sjunga mjukt och sen lägga på enorm kraft. Burn! Och så kommer det här alltså uttrycket då. Och kom ihåg att vara uppsjungna innan ni gör detta. Det här är också väldigt viktigt. Den osynliga apelsinen. Yes, äntligen. Alltså om spola tillbaka, kolla de flesta av mina framträdanden då. Den finns där, den hade jag snappat upp. Tack Ralf för att du tog upp den här viktiga poängen. Nu kan ju alla vi göra. Nu kan vi alla stå så här på hela scenen och bara... Så där mina vänner. Nu har ni lärt er detta också. För bara avslutningsvis se alla göra den osynliga apelsinen. Bra. Och jag ska lycka till på fredag. Kör hårt och kör jänkebil. Lycka till.